på välkommen till ny snack showcase. Idag äter jag den här. Plopp, kaktus och päron. Jag är inte säker på de här, på att den här kommer vara god eller inte. För det är en väldigt konstig kombination med päron och kaktus med choklad. Men ja, det kan ju funka. Så jag tycker vi smakar. Jag gillar den. Den är lite mer uppfriskande än originalplopp. Och som ni ser så är den väldigt grön. Fyllningen är väldigt god. Jag tycker päron och kaktus är väldigt gott. Jag har aldrig ätit någonting med kaktus i förut. Så ja, jag rekommenderar den här. Så, och så kostar den bara typ 8 kronor på vilken affär som helst. Och tack för att ni tittade och vi syns i nästa video. Hej då.